Hej och välkomna. Jag tänkte vi skulle prata lite om Ukraina-kriget. Eller den speciella operationen som Ryssland kallar den. Den började för exakt, vad blir det? Det var 24 februari. Februari, mars, april, maj, juni, juli, augusti, september. 7 månader igår har det gått. Och den 24 september då så utlyser Ryssland nyval i de här regionerna på i östra delen av Ukraina. Och för någon vecka sedan så uttalade sig Joe Biden och sa att han hade suttit i, jag vet inte om det var kongressen eller senaten han pratade om. Men han sa i alla fall att han hade suttit där i 720 år. Och då kollade jag upp vad som hände för 720 år sedan. Det blir då 1302. Och då var det så att det slöts ett fredsavtal på det datumet mellan som gjorde Sicilien självständigt. Så jag vet inte om det finns någon symbolik där, men det känns som att 24 september är ett viktigt datum på något sätt. Och det känns som att allting är väldigt planlagt. Hur kunde Hultqvist precis i februari 2022 gå ut och veta om man försöker genomföra en griptångsmanöver? Hur kunde han säga det så tidigt? Och det är precis det vi ser. En korridor. Och då känns det så fruktansvärt planlagt. Och vilka är det som är med då på det? Och vilka vet om det? Skulle det vara så att Ryssland inte förstod att de skulle ha en front att försvara på 100 mil, 1000 kilometer. Det måste de ju ha vetat i flera år. De måste ju ha planlagt det här alltså rent hypotetiskt ifall det skulle hända olika scenarier. Och det som jag tror har hänt, min teori kommer här. Guterres går ut för en vecka sedan med ett brandtal och pratar om att ingen lyssnar på FN längre. Inte i Ukraina-konfliktsammanhanget, men när det gäller att hela världen brinner, och det har med Ukraina att göra också. Och sen efter det så har Putin ett uttalande där han hotar och retaljerar, alltså glöm aldrig att även Ryssland har kärnvapen. Och han låter som en förlorare och spelar upprörd. Varför gör han det? Det kunde inte jag förstå när det kom. Och så kallar han in hundratusentals civilister som ska värvas för att de ska kunna upprätthålla den här 100 mil långa flanken i Ukraina. Skulle de inte ha planerat för det flera år innan? Att de behövde soldater? Det tycker jag låter väldigt osannolikt. Kanske är de här människorna som blev inkallade kriminella eller människor som man behöver hålla koll på för att ha ordning i landet. Kanske de knutna till George Soros och alla de här NGOsarna som jobbar för globaliseringen av världen. Vem vet? Men då går i alla fall Putin ut det och slår näven i bordet och spelar förlorare i princip. Och sen så kommer Lavrov till FN. Och glöm inte nu att Guterres har precis innan sagt att ingen lyssnar på FN längre. Han kommer 90 minuter för sent och håller ett jättelångt tal som också utstrålar att Ryssland har förlorat. Vilket är en helt ny linje från Ryssland. De har ju alltid gått lugnt tillväga i det här
och inte visat några känslor. Och sen så efter han har hållit sitt tal, han kräver att man avslöjar identiteter på de avlidna i Butja till exempel, vilket man inte har gjort, och han välkomnar det. Så stormar han ut från FN. Och media köper det här. Eller snarare spelar med. Jag tror media spelar med i det här skådespelet. De vet att det är en teater. Och tänk nu om det är så att den 24 september kommer bli ihågkommen som det datumet när kriget i Ukraina tog slut. Jag håller inte det för omöjligt, men jag vet inte någonting. Jag vet inte mer än vad ni gör. Jag försöker bara lägga ihop fakta. Jag ska se om jag har glömt något här. Ja, just det. Ryssland har ju också föreslagit att Sverige ska stå som modell för uppbyggnaden av Ukraina. Alltså för att bekämpa korruptionen och få till en demokratisk stat. Och det är ju väldigt konstigt med tanke på hur Sverige har betett sig geopolitiskt och bilateralt, som det heter. Bilateralt, vilket jävla ord. Varför säger man inte mellanstatligt? Så vi får se hur det går där. Carl Bildt har ju varit där med fingrarna. Och även Göran Persson. Och massa andra toppdiplomater. Men det kan ju handla om att Sverige måste ta tag i sin egen korruption först innan de kan tillåtas att ta hand om Ukrainas. Vem vet? Ja, och sen har vi den här Elin Jönsson på SVT. Deras reporter, Rysslands reporter, som har rapporterat om de här massgravarna i Ukraina nu. Jag skrev ett mejl och frågade henne vad det fanns för bevis på att det var ryska soldater som hade gjort det och hur det hade gått till och så. Jag har inte fått svar på det. Och sen så såg jag igår att hon hade en krönika och uttalade sig om att hon försökte åka till Ryssland nu och rapportera, men att hon inte beviljades visum. Varför skulle en SVT-reporter inte beviljas visum medan Bert Sundqvist har rätt att rapportera från Moskva och ljuga? Eller ljuga, det vet jag inte. Han tycker väl att det är sanning, men jag tycker det är märkligt det han säger. Men visst, jag kan ju ha helt fel och SVT kan ju ha helt rätt också. Det ska vi inte... Jag tror inte det. Jag tror att det är en hysterisk propaganda helt enkelt. Som precis som energikrisen och förkylningsrelaterade parodemier är till för att dölja en ekonomisk kris. Och jag tror att vi befinner oss i 4:e världskriget just nu. Det är väldigt många politiker som pratar om det. Och att 4:e världskriget inte handlar om pansarvagnar och bomber. Utan att det är mer av ekonomisk och opinionsbildningsmässig natur, krig nu för tiden. Ja, just det. Nej, men jag skickade iväg ett mejl till ryska ambassaden för att fråga om det är sant att Elin Jönsson har ansökt om ryskt visum flera gånger nu på senaste tiden. Jag tror inte jag får svar på det, men det skulle ju vara spännande om man fick svar på det. Sen... Ja, just det. När det gäller så här, alla vapen till Ukraina. Nu senast så vill de ha såna här moderna tanks från väst. Pansarvagnar.
Det är bara det att Ukraina har aldrig använt så moderna tanks. Och det är ungefär som ett modernt stridsflygplan. Det tar flera månader att skola soldaterna till att använda dem. Så att då är det väl frågan om att de ska ha personal också. Men som sagt, jag hoppas att det är slut, kriget. Och att det kommer lugna ner sig. Och att de civila i regionen, vad man nu kallar det, om man kallar det för ockuperat område, om man kallar det för ukrainskt område eller ryskt område, så hoppas jag att alla civila får lugn och ro och kan bygga upp sitt land igen. Tack för att ni tittade. Ha en fin söndag. Var det en säl här?